En vecka in på det nya året och idag ska vi prata investmentbolag men också röra oss åt det privatekonomiska hållet. Dessutom ska vi se hur nya lagändringar påverkar privatekonomin. Varmt välkomna till Börslunch. Det är den 8 januari idag. Vi har en tvekande börs, eller sluttande börs får vi säga. Och ett lite ovanligt upplägg idag. Kul tycker jag att välkomna en ny gäst, Ann-Frid Huhtala, som grundat Enkel privatekonomi. Finfluencer, ekonom och jurist även, ska vi säga. Varmt välkommen. Tack så mycket. Ara Mustafa känner många tittare, tidigare kollega som nu är sparcoach och inspiratör på Nordnet. Har du gett dig själv något nyårslöfte i år? Nyårslöften är liksom en central sparande och motionärsföreteelse. Verkligen. Nej, men i år har jag faktiskt ett ovanligt nyårslöfte att investera lite mindre faktiskt. Jag och min partner ska gifta oss och behöver göra om lite i sparandet då, med lite mer kortsiktigt sparande som då ska användas för en gångs skull. Det tar emot lite, men det behövs ju. Investera mindre, är det något för dig att göra? Nej. Mitt nyårslöfte är att försöka investera mer. Nu är jag faktiskt inte singel längre. Och det är inte så att det är att hon kostar, men att det är att vi gör mer aktiviteter. Hon tycker inte att sitta hemma och spela samma dataspel om och om igen är lika roligt som jag. Hon tycker inte det är kul alls. Så då måste man göra aktiviteter och det kostar och det drar på min sparkvot. Och den vill jag försöka nätta till mer. Jag vill förbättra det. Det har varit för dåligt. Men när ni flyttar ihop så blir det billigare för då kan ni dela på räkningar. Exakt. Har du någon reflektion här kring sambo, särbo, ekonomi? Ja, alltså det är ju typ det bästa man kan göra för sin ekonomi, att bli sambo. Så att, kan du ta med dig? Så avkastningen kommer snart. En investering. Ja, vi börjar flytta ihop. Vi nämner börsen lite kort. Den var ju jättehög igår i rörlig kraftig rekyl. Brukar du titta på börsutveckling och liksom som långsiktig sparare? Är det en distraktion eller en inspiration? För mig, jag tycker ju att det är kul att kolla, men jag är en så pass stor känslomänniska så att jag har en tendens att kunna agera i affekt om jag engagerar mig för mycket. Så att jag är den som när det verkligen det händer mycket, då kan jag vara den som behöver ta bort appen för att hålla mig borta, hålla tassarna borta och sen lita på att jag har min strategi som jag kan lita på. Och kan jag inte lita på den, då är det fort som attan alltså se till att få på plats en strategi som funkar. Ja, det var ju helt klart ett svängigt förra år i så fall. Ara, det var uppkraft igår, neråt idag. Du som följer börsen mycket, vad har du för tankar kring börsen just nu? Jag tror att vi väntar på att någonting mer ska hända. 2025 var så dramatiskt. Det känns som ändå, trots Venezuela, så har det inte varit så mycket som händer än. Men det kommer komma Q4 om inte allt för länge. Vi kommer veta om utdelningar också. Jag är nyfiken på alla de här techbolagen. Kan de hålla upp sin capex? Kan Nvidia få in nya ordrar i den nivå som behöver? För att det känns som hela börsen drivs av att Nvidia fortsätter leverera bra rapporter. Så att vi får se. Inflationssiffror har vi fått idag. En mjuk sådan, preliminärt 2,1% nära inflationsmålet 2%. Nu börjar det snackas om sänkningar istället för höjningar där ute. Någon reflektion från dig? Alltså det är ju sånt som ändå gör småspararen lite mer optimistisk, tror jag. Man kanske nu när vi har sett lite mer stabilitet och kanske snarare lite under förväntan, så tror jag att folk kanske nu kan vi kanske börja konsumera igen. Nu kanske jag kan börja sätta sprätt på de här pengarna och inte bara hela tiden vara rädd för att det ska komma nya höjningar eller nya, vad det kan vara, elpriser som går uppåt eller vad det kan vara. Vi ska ju snacka, och vi har några obegripliga utländska aktier som Ara har tagit med oss. Det ska vara klassisk börslunch, men det ska också vara lite nybörjarkurs. Eller jag tänkte vi skulle köra några gyllene regler på börsen, Ann-Frid. Långsiktighet, regelbundenhet och breda investeringar, det är väl några sådana. Vill du expandera kort kring dessa? Ja, men det är ju sånt, de här långsiktigheten, regelbundenheten, att investera brett
och ofta gärna billigt också. Det är liksom en grundpelare i investeringar som jag tycker att alla ska ha med sig det oavsett egentligen. Och det ser man på siffrorna att det är ofta det som också genererar bäst avkastning mot lägst risk. Sen så är det ju såklart, man kan ju ha ett börsintresse som vilket annat intresse som helst så att säga, och man kan vara en riktig räv liksom på de här grejerna, men att även då liksom kunna känna att man har grunden i det här långsiktigheten, regelbundenheten och att investera brett, för det är då man kommer som längst. Men det låter ju ändå som en rätt stabil grund, men Ja. vad skulle du i så fall säga är de vanligaste misstagen som småsparare gör? Ja, men det här med att man agerar i affekt tror jag absolut är en stor del. Det är ju den jag kan relatera till mest själv också. Man tror sig veta bättre än det andra och man säljer av lite liksom innan det blir värre. Att man inte sitter ner i båten helt enkelt och att man inte har den här strategin som den långsiktiga strategin, utan man kanske är lite för kortsiktig i sina investeringar och att man inte är så rustad som man kanske tror. Vill du flika in något? Nej, jag kan bara hålla med. Det långsiktigt vinner mest. Dags att nämna lite nyheter väl, Gabriel. Det rör sig lite grann på börsen idag som sagt. Neråt på indexnivå. Även H&M backar en del på börsen, runt 4% efter att ha gått rätt så starkt de senaste månaderna. Vi kan väl notera att deras japanska konkurrent Fast Retailing, som bland annat äger Uniqlo, rapporterar ett oväntat kraftigt vinstlyft. Även EQT backar på börsen idag i ljuset av att Donald Trump vill förbjuda stora investerare från att köpa enfamiljshus i USA. Det här påverkar EQT som genom EQT Living byggt upp en bostadsportfölj i både Europa och USA. Lyfter på börsen, det gör däremot specialistläkemedelsbolaget Sobi. De fick positiva resultat i en fas 2A-studie och ABG bedömer att bolagets läkemedel Gamifant kan komma att bli det bäst säljande läkemedlet i världen. Aktien stiger då ungefär 2,5%. Men med det så ska vi lämna dagens bolag och istället röra oss mot investmentbolag. Ara, du har tagit med dig ett gäng. Vi kan väl börja med Prosus som är upp 56% i år. Förra året va? Ja, förlåt. Så blir det. Jag är så Nu är vi kvar i 2025. Gabriel ville att jag skulle ta med lite investmentbolag och Investor, Kinnevik, Lundberg, det har snackats om det. Vad ska jag säga mer om det? Istället tänkte jag tar och kollar på bolag utanför Europa. Prosus, det är ett bolag som är superintressant. Vi har inte tid att gå igenom alla detaljerna där, men egentligen är det ett sydafrikanskt bolag som var en tidning som investerade i betal-tv, som sen råkade hitta ett bolag som heter QQ i Kina, som råkade bli Tencent, som är ett av Asiens absolut största techbolag, som också investerar i massa bolag, bland annat lite gamingbolag, svenska Paradox till exempel, men också har de sin superapp WeChat och så vidare. Men det intressanta med Prosus, det är att det är en substansrabatt på runt 26% som kommit ner från tidigare 40% ungefär. Men där Tencent är mer än 75%. Så man får ungefär Tencent gratis plus resten av bolagen, tvärtom, man betalar för Tencent, men man får resten gratis. Och det är ju intressant, de investerar bland annat också i Delivery Hero som äger Foodora, Just Eat, DoorDash, OLX som vi inte känner till, men det är så här begagnat, liksom en jättestor jätte inom second hand runt om i världen. Så att det är ju ett bolag jag tyckte varit intressant jättelänge. Jag är nyfiken på, vi brukar prata om att man köper dem till rabatt och säljer dem till rabatt. Så verkar det inte vara, det här rabatten har minskat. Hur är det med utdelningen i det här bolaget? Den ökade väldigt mycket i fjol. Ja, precis. De vill ju inte bli liksom, ett billigt sätt att köpa Tencent. Liksom, det har så det varit när det varit 40% rabatt. Det var den anledningen man köpte den. De har sålt av lite Tencent och byggt upp en kassa och försökt investera i annat. Men det är så stort innehav Tencent. Så när de sålt av, så vad ska de göra med resten av kassan? De har börjat dela ut mer och mer. Så att när det också är en substansrabatt, då blir utdelningen dopad. Det är faktiskt ett sätt att realisera substansrabatten. Så har man någonting med väldigt hög substansrabatt som konstant delar ut för att underliggande generera kassa, då får du den dopad. Lite tekniskt, lite exotiskt, men ett intressant bolag. Däremot är investmentbolag i allmänhet, Ara nämnde de svenska kända, något som många investerare ser som liksom en inkörsport till tyngre missbruk eller vad vi ska säga. Brukar du förespråka investmentbolag själv eller föredrar du fonder som ju också är
diversifierat och tryggt. Precis. Jag själv kör väldigt mycket på fonder. Att ha så mycket breda fonder. Men med det sagt, alltså vill man ge sig in i liksom aktiemarknaden, då är ju alltså just aktier, mer enskilda aktier, då är ju investmentbolag en jättebra start. För att den kan ju vara lite, det blir lite likt en fond kan man säga, men man börjar röra sig lite mer mot men hur det här funkar överhuvudtaget med enskilda aktier. Och någonting som de flesta, eller som en hel del kanske inte har full koll på när det gäller fonder, är ju fondavgiften. Hur ska man se på den egentligen? Nej, men här är det ju viktigt att man skiljer på de två. Att man kan investera i passiva fonder, man kan investera i liksom aktivt förvaltade fonder. Och att man då har koll på att fondavgifterna varierar här. Och har man en aktivt förvaltad fond, men då är det jätteviktigt, för den kommer ju vara dyrare. Då är det ju också jätteviktigt att de levererar bättre. För annars så sitter man bara och betalar för någonting som man skulle få i en billigare passivt förvaltad indexfond till exempel. Man kan flika in att investmentbolag generellt sett har haft väldigt låg förvaltningsavgift. I förvaltningsavgiften det är personalkostnaderna. För det, jag tror Latour hade ju något helt avrundats nästan till noll. För att det blev så lite personalkostnader sett till hur stort bolaget är. Så att man får ofta en aktiv förvaltning på det sättet till en mycket lägre avgift. Intressant. Teamfonder, teaminvestmentbolag helt enkelt. Vi har en konflikt. Vi gasar vidare mot ett nytt investmentbolag med exotiskt namn eller välkänt namn i form av Porsche Holding, där Porsche är ett innehav men inte det stora. Alltså det här är jättekul. Så Porsche Holding, det är ju holdingbolaget för Porsche. De äger ju en liten del av Porsche biltillverkaren. Så äger de en del i Volkswagen som är det stora innehavet. Det ser nästan 75% där. Men det roliga är ju att sen i sin tur äger Volkswagen en massa saker. Och de äger bland annat Porsche. Så egentligen äger de ganska mycket Porsche. Fast då ingår ju Volkswagen med där. Och jag tror bara att folk inte har koll på att det är en substansrabatt i Volkswagen holdingbolaget. Som gör att man i princip får deras innehav i Porsche gratis, men betalar för Volkswagen-aktien. Så är man intresserad av Volkswagen som har press från alla håll och kanter, då finns det en väg runt. Man kanske ska nämna att Volkswagen, de äger ju allt möjligt. De äger ju Traton, så MAN och Scania, de äger Skoda, de äger dels Volkswagen själva. Då så att det är så mycket rabatter och lager att man undrar vad man köper. Grejen är så här, Volkswagen, jag är helt övertygad om att de hade varit värderat något helt annat om de hade kunnat styckas upp. Det kommer aldrig hända. För fackförbunden är där, det är så mycket motstånd. Det är Tyskland också. Vad ska man säga? Det kommer aldrig hända. Däremot så är det ett bolag som om det skulle vända, om de skulle kunna konkurrera mot de kinesiska biltillverkarna som äter upp marknadsandelar och bland annat Tesla. Och Tesla har haft det svårt i Europa i fjol. Då finns det en vändning i sikte på samma logik som Volvo Car och så. Men det intressanta var ju bara att den har en substansrabatt och äger Volkswagen. Så ja, om man är långsiktig. Så köper du din Porsche på rea. Från extremt snåriga bolagsstrukturer ska vi ge oss in i den extremt snåriga juridikens värld. För du är ju faktiskt inte bara ekonom utan jurist också. Jag är faktiskt bara jurist. Jag är inte ekonom i grunden. Ja, men om man uttalar sig som ekonom så blir man det automatiskt. Ja, det är ingen skyddad titel. Se på mig. Du nämnde inför det här samtalet att det har skett en del intressanta lagändringar som påverkar sparintresserade. Tänkte du kunde ge oss en best of? Ja, men den som vi har pratat mycket om nu inför årsskiftet är ju att man har slopat att de första 300 000 kronorna på ISK och kapitalförsäkring är ju nu skattefria. Och det är ju kanske inte jättestora summor man pratar om när man pratar om den här ISK-skatten som man tidigare har betalat. Den var 150 000 det var skattefritt upp till 150 000 förra året. Innan var det från första kronan och nu 300 000. Men jag tror att det ändå kan vara en morot för dem som liksom har haft det har varit en lite högre tröskel att komma in och börja investera och börja komma in på börsen. Och nu när det är skattefritt upp till 300 000 kronor så kan det vara en bra
men en liten inkörsport så att säga, som kanske gör att det känns bara lite enklare. Så som tanken var med ISK från början, varför man införde det. Så det är ju en stor grej som man pratar mycket om. Vi ser ju också de nya reglerna som kommer komma vad gäller bolån. Man kan låna upp till 90% från 85% som har varit. Så kontantinsatsen kommer minska, och det är ju bland annat för att unga ska komma in på bostadsmarknaden tidigare. Men här är det ju lite delade meningar i det där. Huruvida det faktiskt kommer gynna dem eller om det här istället kommer kunna pressa upp priserna när man behöver mindre kontantinsats. Medan andra tycker att de små lägenheterna i storstäderna, de är redan högt prisade, så att det kommer få en bra effekt. Och även det slopade amorteringskravet, det strängare amorteringskravet där, när man lånar mer än 4,5 gånger sin årsinkomst. Det här leder oss lite in på den privata skuldsättningen som jag förstår ändå har ökat nu, också i takt med köp nu, betala senare lösningar. Har du någon reflektion kring det? Nej, men man har ju sett att det har varit mycket bland unga just, där man har sett en ökning i skulder för, särskilt på grund av konsumtion. Och man såg bara för några veckor sedan att man ser en otroligt stor ökning bland snabbmat. Att de här Foodora och dylikt, sådana skulder, och skulder under 800 kronor. Och jag tror ju att vi har ju ett samhälle idag där vi är på mobilen konstant. Vi hela tiden utsätts för reklam. Tidigare var det reklampausen på tv eller när man stod i tunnelbanan och var de här skyltarna. Nu är det hela tiden, och det är en liten plupp där man kan klicka på köp och så tar det 30 sekunder och så har man en kredit egentligen. För man tar köp nu, betala senare. Och så tänker man inte på att det ska ju faktiskt betalas. Det låter som att man vill äga Foodora genom ett... Ja, om man tänker så absolut. Förlåt, nu. Jag tänkte just att man pratar om att konsumenten ska få det bättre, men jag antar att det här låter som att det inte är någon trend som kommer mattas av. Man såg ju på siffror nu att det börjar lugna sig lite, och vi är ju i ett lugnare ränteläge, folk kan bara bli lite mer optimistiska men att det är ett problem med de här betala senare-tjänsterna och att vi konsumerar för pengar vi inte har. Det är väldigt tydligt, och det måste vi jobba med på ett större plan. Enig. Lugnare ränteläge, men desto hetsigare i studion. Vi har 3 minuter på oss, 2 stora frågor. Eller ett stort bolag och en viktig investeringsfråga. Bolaget heter Sonae eller någonting. Jag vet knappt själv, och det har jag hållit på det här bolaget i typ 8 år nu. Men det här bolaget, det skulle jag förklara enkelt som att ta ICA-gruppen, sätt in Tele2, sätt in Webhallen, sätt in för den delen finska Musti som de faktiskt på riktigt äger. Och så sätter ihop det i en portugisisk kontext, så får du Sonae. Så att i största delen är Continente, det är deras dagligvaruhandel och så. Men sen har de driver en massa köpcentrum där de också är kunder i. Det här, om du kommer ihåg 2018-2017, då var det köpcentrumstöden. Då värderar man ju deras Sonae Sierra, deras köpcentrum negativt. Här kommer de plöja in pengar som kommer gå till noll fortsatt. Men grejen är att det är ett fruktansvärt tråkigt bolag. Men bland det här tråkiga bolaget så har de genererat kassaflöden som de ger i utdelning, där utdelningen har växt år efter år, de har höjt varje år. Och så här, det är ingen köprekommendation, det finns ju risker här i. Bland annat så har de haft en jättehög rabatt på typ 50-60% i jättemånga år. Och sen slutar det hända. Nu har den nya aktien stigit och är, jag tror det är typ 30% någonting, 33% i substansrabatt. Men för den sakens skull så, om man letar efter investmentbolag, gillar utdelningar, man kan kika utanför de svenska, det finns några i Europa. Och som sagt, substansrabatten, du köper till substansrabatt, säljer till substansrabatt. Nu har rabatten i och för sig minskat, men utdelningen har varit dopade alla de åren jag väntat. Det låter väldigt attraktivt tycker jag, inspirerande som investeringstips, vilket leder oss till den sista existentiella frågan. Vi pratade om amorteringskrav och bättre privatekonomi. Amortera eller investera tror jag många av våra, även de mest aktieintresserade och kunniga tittarna, brottas nog lite med den dynamiken eller det valet. Dina tankar? Ja, men verkligen. Just det, amortering, det är ju väldigt känslomässigt kopplat att vara i skuld. Och jag
tror ju att, ja men självklart det är jättebra att amortera, men jag tror att alltså det är ju bra till en viss grad så att säga. Har man dyra lån, ja men självklart man ska betala av. Att inte ligga och nosa där på 90% belåning på sin bostad, det är ju också bra. Men det kommer ju till en punkt där det bara rent ekonomiskt kommer vara bättre att ha pengarna på börsen. Och man ska ju också inte glömma bort hur viktigt det kan vara med tillgängliga pengar. Den dagen någonting händer. Att inte allt är låst i bostaden. Och det kan vara att man behöver lämna en relation. Eller det kan vara man får kicken från jobbet. Eller vad det kan vara. Man hade inte den där a-kassan. Man behöver pengarna nu. Och är allt då låst? Det är till exempel bostaden som är uppenbarligen det vanligaste lånet. Då blir det ju potentiellt knepigt. Så att amortera, absolut, men amortera lagom skulle jag säga. Och sen börja investera. Aron? Alltså jag hatar att vara skuldsatt, men allt de säger är sant. Så att jag försöker ha så lite råd. Ni som ska köpa er första lägenhet, se till att inte tänka maxbelåning hela vägen och trycka in allt ni äger i en kontantinsats och tänka att det är budgeten. Budgeten är maxbelåningen. Ni kan också gå under det, så slipper ni vara oroliga för inflationssiffrorna var och varannan börslunch och se till att kolla hur räntan ska gå. Och leta efter billiga eller stora substansrabatter bland investmentbolag på börsen istället. Börsen är i alla fall tillbaka imorgon igen. Då är det fredag 11.45 precis som vanligt. Tack för att ni kollat och tack ni som gästat. Tack så mycket. Yeah. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.